Ja, nu är klockan 3:15 och vi hälsar de två studenter som har dykt upp välkomna till den här frågestund och diskussions-Zoom-mötet. Jag har inte förberett någonting särskilt till idag, utan tanken är att den som har något att fråga om får fråga helt enkelt, antingen via chatten eller om man vill använda mikrofonen. Jag kommer att spela in det här också, så lägger jag ut det sen på YouTube. Hallå. Ja. Tjena. Jag tänkte bara höra om kommer det vara liksom, utöver de YouTube-klippen som ligger uppe eller som kanske kommer läggas upp, kommer det vara liksom föreläsningar som hålls live här framöver? Jag vet inte riktigt. Min plan var den här att jag skulle göra bara en massa YouTube-klipp med inspelade lektioner, och sen skulle det inte vara några live-föreläsningar, utan det ska vara den här typen av frågestunder. Sen får vi se om jag hinner göra alla de inspelade föreläsningar jag hade tänkt, eller om vi kommer att köra en del av dem live. Det får vi se då. Men planen är i alla fall att jag ska spela in i förväg, och sen får man ha diskussion och frågor på Zoom-mötena. Ja, okej. Okay. För jag kollade på den här någon lektion 2, tror jag. Ja, precis. Mm. Vad är ett operativsystem? Och så undrade jag bara liksom, det är den som var tanken att man skulle titta på typ vid det här tillfället. Eller inför kanske. Ja, tanken är väl att första veckan nu så ska man titta på typ alla de här som jag har de som ligger lagt upp nu. Okej. Okay. Bra, bara behövde lite vägledning liksom. Mm-hmm. Yes. Okej. Okay. Ja, det var väl det typ. Ja. Då inväntar vi eventuella fler frågor. Nej, jag har nog inga fler i alla fall. Okej. Ja, nej, jag kommer att sitta kvar här i mötet. Får vi se om det blir några fler som dyker upp och har några frågor. Ja, okej. Okay. Jag lämnar och kollar YouTube-videon ifall det kommer upp. Det är okej. Tack. Det är okej. Hej.